Då går vi vidare. Samuel Elgemalm, Sverigedemokraterna, och därefter Lena Wibro. Ja, så Benny, så jag undrar varför smörjar ni själva frågan och pratar inte om sanningen? Sanningen är det största anledningen till ökade missbruket är mångkulturella inverkan. Jo, så kolla så polisens rapport. Det är invandrare som ligger bakom det.